Nu ska vi ta och lära oss hur man räknar med 10 potenser, och det är väldigt lätt när man väl har lärt sig det. Men då ska vi se om vi kan upptäcka hur man faktiskt gör utan att jag säger det först, och det gör vi genom att ta, hör och häpna, ett exempel. Jag tänkte att vi skulle ta och räkna ut vad 10 upphöjt till 3 multiplicerat med 10 upphöjt till 4 blir. Det ska vi ta och fundera på. Och 10 upphöjt till 3, det kan man ju skriva som, om du nu kommer ihåg det, 10 multiplicerat med 10 multiplicerat med 10. För det här vet jag för tillfället inte alls hur man räknar ut. Och likadant så kan jag skriva 10 upphöjt till 4 som 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10. För det är ju samma sak. Och nu i alla fall, även om jag inte vet hur jag ska räkna ut det här, så det här vet jag hur jag räknar ut. Det här har vi ju sett innan, eller jag kan faktiskt skriva det här som en ny 10-potens. För vad är 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10? Jo, det är 7 stycken 10-or. Så det här är alltså samma sak som 10 upphöjt till 7. Det här var ju lite lustigt. Det verkar ju som att på något sätt så har 10 upphöjt till 3 gånger 10 upphöjt till 4 blivit 10 upphöjt till 7. Om man kikar på exponenterna här så hänger de ihop på ett förvånansvärt enkelt sätt. Och det visar sig att det är inte svårare än så här. Om jag multiplicerar 2 stycken potenser, det behöver inte ens vara 10 potenser, alltså med samma bas, då är det bara att addera eller plussa exponenterna. Och det gör man alltså så här. Det här är ju samma sak som 10 upphöjt till 3 plus 4. Alltså 7. Och vill man skriva det här som en generell regel som gäller alla potenser, för det gör det, så skriver man det så här. Jag har en potens med basen a och exponenten x. Och så multiplicerar jag den med en annan potens med samma bas men en annan exponent. Då är det exakt samma sak som att skriva det som en ny potens med basen, samma bas, alltså basen a, där man bara adderar exponenterna. Och det här är alltså den generella regeln som gäller vid multiplikation av potenser med samma bas. Då tar vi och kikar på ett exempel där vi faktiskt testar oss att dividera 2 10-potenser, eller potenser, men vi tar 10-potenser i det här fallet. Okej. Division. Vi dividerar 2 potenser. Vi tar 10 upphöjt till 7 och så dividerar vi det med 10 upphöjt till 4. Vad blir då det? Ja, vi låtsas att vi inte vet hur man gör och så skriver vi istället 10 upphöjt till 7 som ett vanligt tal. 10 upphöjt till 7, det är ju samma sak som 10 miljoner är, va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nollor. Och 10 upphöjt till 4, det är ju samma sak som 10 000, va? 1, 1 och 4 nollor. Och det här är ju enkelt att dividera, för då använder vi det lilla fina knepet. Egentligen förkortar man ju här, men vi kan säga att vi stryker nollor. En nolla mot en nolla hela tiden. Och vad som står kvar här då, det är 1000 delat med 1, och det råkar ju då vara 1000 det. Eller om man vill skriva det som en 10-potens, 10 upphöjt till 3. Och på samma sätt kan vi kanske se ett mönster här nu då. 10 upphöjt till 7 delat med 10 upphöjt till 4 blev tydligen 10 upphöjt till 3. Aha. Det ser ut som att 7 minus 4, det är ju 3. Ja, och så enkelt är det då. Så jag skriver det en gång till. Alltså 10 upphöjt till 7 dividerat med 10 upphöjt till 4. Det är exakt samma sak som
skriva det som 10 upphöjt till. Ta den exponenten som sitter i täljaren. Och så tar vi och subtraherar exponenten från nämnaren där. Och det här, det blir ju 10 upphöjt till 3. Vi kan skriva en generell regel precis som vi gjorde på vid multiplikation av potenser. Så kan vi skriva en för division. Vi har en potens med basen A och exponenten X. Som vi dividerar med en potens med basen A. Samma bas men en annan exponent. Det är då samma sak som att skriva en potens med samma bas. Där man tar exponenten i täljaren och subtraherar med exponenten i den. Och de här två reglerna vill jag att du lär dig utan till. Så att du kan göra det här. Då kan man ju fundera på, okej, det här var multiplikation och det här var division. Hur är det då med addition och subtraktion? Okej, vi testar. Om vi till exempel har 10 upphöjt till 3 plus 10 upphöjt till 2. Då finns det faktiskt ingen sånt där fiffigt knep. Utan då får man göra om det här till vanliga tal. Och 10 upphöjt till 3, det är ju 1000. Och 10 upphöjt till 2, det är ju 100. Och det här, det blir ju 1100. Och likadant 10 upphöjt till 3 om man vill subtrahera istället. Ja, det finns inget fint knep där heller. Utan det här får man göra om till vanligt. Det blir 1000 minus 100. Alltså 900. Så de här fiffiga, man säger generella fina knepen med exponenter och allt möjligt, de här reglerna, de gäller alltså vid multiplikation och division men inte vid addition och subtraktion. Då får man använda sig av det vanliga sättet, göra om det till vanliga tal och sen så räkna. Vi tar ett exempel där vi kör ihop både multiplikation och division och så ser vi hur det går till. Vi tar 10 upphöjt till 3 gånger 10 upphöjt till 4 och dividerar allt med 10 upphöjt till 2. Och det här kan man göra i vilken ordning man vill, men det enklaste tycker jag är att ta täljaren först, eftersom multiplikation och division kan man göra i vilken ordning som helst. Så det här, hur var det nu man tog 10 upphöjt till 3 gånger 10 upphöjt till 4? Jo, det var ju bara att lägga ihop exponenterna. Så det där är samma sak som 10 upphöjt till 3 plus 4 och jag sparar min 10 upphöjt till 2. Och det här är ju 10 upphöjt till 7. Och det är fortfarande 10 upphöjt till 2. Och hur var det nu man gjorde när man dividerade 10 upphöjt till 7 med 10 upphöjt till 2? Jo, det var ju 10 upphöjt till 7 minus 2 när det var division. Alltså 10 upphöjt till 5. Så det här är samma sak som 10 upphöjt till 5. Vi tar ett exempel till. Här finns ett litet specialfall nämligen. Vad är 10 upphöjt till 2 dividerat med 10 upphöjt till 2? Okej. Det är ju fortfarande den här generella regeln. Okej. Samma bas. Då tar jag exponenten i täljaren minus exponenten i nämnaren. 10 upphöjt till 2 minus 2. Och det där, det blir ju 10 upphöjt till 0 det. Okej, men vad är nu 10 upphöjt till 0? Ja, om vi tar det här, fast vi skriver det på vanligt sätt, så ska vi snart upptäcka vad 10 upphöjt till 0 är. 10 upphöjt till 2, det är ju 100. Och 10 upphöjt till 2, det är också 100. Och vad är 100 dividerat med 100? Jo, det är ju 1. Och eftersom 100 genom 100 är 1, då måste ju 10 upphöjt till 2 genom 10 upphöjt till 2 också vara 1. Så 10 upphöjt till 0 därför är också 1. Och det här är ju viktigt att komma ihåg. Och det känner du kanske igen. Alla baser kan skriva det. Om jag har en potens med ta basen A och upphöjer den till 0 så blir det alltid 1. Och det har vi faktiskt bevisat lite grann här. Inte att det gäller alla, men det gäller 10 upphöjt till 0 och det gäller faktiskt alla. Okej, så det här var kort och gott hur man räknar med 10 potenser och det fungerar alldeles utmärkt vid multiplikation och division. Om det är plus och minus någon gång så gör du om det till vanligt och så räknar du.